Här kommer en introduktion till gitarren. Det här är det vi behöver veta för att komma igång att spela. Och det första jag tänkte prata om idag, det är gitarrens delar. Här är kroppen på gitarren. Vi har en hals. Här är huvudet. Och på huvudet så har vi också stämskruvar som vi ska använda alldeles strax. Vi har 6 stycken strängar på gitarren och vi ska lära oss vad de heter nu. Då kommer vi börja från den tunnaste strängen längst ner här. Så är det alltså en ball groda dansar aldrig ensam. Och då är det den första bokstaven i varje ord som säger vad strängen heter. Nu är det dags att börja få ljud i gitarren och jag tänker att vi ska börja spela på den tunna E-strängen. Vi kan lägga bort vår vänsterhand så att den inte är i vägen här. Och sen så kommer jag lägga ner tummen i höger hand. Och försöka få ljud i den tunna E-strängen så här. Jag lägger mitt pekfinger på den och så bara faller jag och landar på den andra strängen. Titta gärna ner så att ni prickar rätt sträng. Vi har ju en hand till, vänster hand. Man kan trycka ner för att skapa olika toner på gitarren. Det vi gjorde nu var att vi spelade på en öppen sträng. Och nu ska vi trycka ner det andra bandet. För att hitta andra bandet så kan man räkna. 0 är ju lös sträng. 1, 2, 3, 4 och så vidare. Så jag tänker vi testar att byta mellan öppen sträng och andra bandet. Och då får man kika här så att man trycker på bara den tunna strängen här nere. Jag kommer spela 2 gånger lös sträng och sen 2 gånger på andra bandet och släppa igen. Ska vi se om vi får ihop det. Då låter det så här. Vi testar det. Och lös sträng, andra band och lös. För att kunna läsa melodier så kommer vi att använda oss av något som heter tablatur eller förkortas tabs. Det är alltså ett notationssystem som är speciellt för gitarr. Vi har här 6 stycken rader och de motsvarar strängarna på vårt instrument. Det man måste tänka på det är att den tunna strängen, den som vi kommer spela mest på inledningsvis, den finns högst uppe. Det är den översta raden. Så att tablaturen, den ser ut som, om jag tittar ner på min gitarr, så ser den ut. Den tunna strängen kommer alltså finnas högst upp. Och den tjocka strängen, alltså längst ner. Hur ska man spela då? Jo, om det står en nolla då på den översta raden, då trycker jag inte med min vänsterhand, utan jag spelar en öppen sträng. Här har vi en nolla på E-strängen. Då knäpper jag där. Om det nu skulle stå en tvåa, då hittar jag det andra bandet. Den är fortfarande på den översta raden. Det betyder ju tunna strängen. Så då spelar jag på tvåan. Sen så kan vi ju såklart ha notation då på flera olika rader, olika strängar. Vi tar ett exempel när vi spelar på första och andra strängen. Då har vi först en nolla på den tunna strängen. Och sen har vi en nolla på den andra strängen, B-strängen. Då ser vi till att vi byter med höger hand. Och om vi måste trycka måste man också flytta den vänstra handen. Då tar vi ett exempel som är på 2 strängar som låter så här. När vi spelar flera toner samtidigt på gitarren, då kallas det för ett ackord. Och nu ska vi lära oss ett ackord som heter E-moll. Då gör vi så här, att vi tar 2 fingrar, pekfinger och långfinger i vänsterhanden. Och så ska vi trycka ner andra bandet på A och D-strängen, så här. Viktigt att tänka på när vi trycker ner här nu. Tänk som att ni håller i en boll med er vänsterhand. För det kommer öppna upp för alla de andra strängarna att klinga helt fritt. När vi har hittat andra bandet på A och D-strängen, då tar vi vår höger hand och så drar vi över alla strängar. Så här, vi kan göra det med tummen. Det här ackordet heter E-moll.
Nu testar vi att göra något lite mer avancerat med högerhanden. Då gör vi så här att vi slår ner 2 gånger och sen så dämpar vi strängarna med hela handen så här. Testa att hänga med. För att kunna läsa ut hur vi tar olika ackord så använder vi oss av ett ackordsdiagram. Och det ser ut så här. Ackordsdiagrammet är gitarren fast den är vänd så här som ni ser. Så ser rutan ut som gitarrens övre del så här. Ackordsdiagrammet innehåller ju bandstavarna och de 6 strängarna. Den visar också 2 svarta punkter där vi ska trycka ner. Alltså, ska vi göra ett e-mollackord så kommer jag trycka på andra bandet, på A-strängen och på D-strängen. Och sen så kommer jag spela på alla strängarna. Nu har vi lärt oss grunderna i gitarrspel. Om du nu känner att du är intresserad av att lära dig spela en låt så får du gärna klicka vidare på Malmö Kulturskolas YouTube-kanal och se om du hittar någon som du gillar. Vi ses!